Hej mina vänner. Idag vi har en ganska intressant och komplicerad robot som heter Robot Prime. Vad har vi? Vi har en bil som måste transformeras, ja. Och vi kan se att på vi kan öppna den så här. Och ser ut vad finns här. Vi har en robot som heter Robot Prime. Vi har ett vapen. Och vi kan se Robot Prime. Och så här vi har hur det måste se ut. Våra robot Prime transformeras till en bil. Ja. Nu försöker vi göra den. Titta på våra bild. Ja, våra mannen. Vi kan se det här bitarna av bilen, så jag förstår att det måste bli samlas ihop. Så vi försöker att göra det ihop faktiskt. Bilarna kan bli lite komplicerade att göra den ihop. Det är inte så det måste samlas som ett puzzle. Delarna ihop. Den här. Delarna måste bli ihop. Ja. Det måste vridas här och måste gömma sig. Men jag ser det går inte. Jag vet inte. Men det måste gömmas. Men vi får se här, det måste också vridas, men vi ser att den går inte ner faktiskt. Varför? Jag vet inte. Nej. Och här. Ja, nu ser det som är lite inte riktigt som här vi ser ihop. I alla fall den bitarna måste också vridas, men jag vet inte, det går inte faktiskt. Och det också går inte ner. Aj, nej. Nej. Ja, det är lite konstigt faktiskt, men vi kan inte göra någonting. Det måste vridas också här uppe, men det går inte. Ja, det ser ut som lite så flygplan här, som finns på flygplan. Det ser ut lite annorlunda som, ja, det går inte. Och här, ja, bara denna bitarna. Ja. Intressant, men faktiskt vi fick den här varan. Kanske det är defekt. Men vi kan inte göra någonting nu. Men vi kan använda den som en mannen på alla fall på en sida och som bilen på andra sidan. Så i alla fall det är två stycken i ett leksak. En leksak så. Ja. Så här ser ut vår mannen. Jag kommer tillbaka till vår mannen. Ja.